Hej och välkomna till topp 16 februari. Filmer från Leksands japanska filmfestival bland annat. Vi börjar direkt med film nummer 16. Det är Geodisaster som var bättre än förväntat, men jag förväntar mig väldigt lite av filmer av The Asylum. Bästa var dramat, där finns något att bygga på. Men filmen handlar ju om naturkatastrofer och har halvdan CG och actionskådespeleriet är ännu värre. Det ser mest ut som att de leker att de är i fara, men man ser rätt tydligt att de bara ligger på en backe. Nummer 15. My Father the Bride. Var inte jätteintresserad av den här filmen med dess HBTQ-aktiga tema, men jag vill ändå ge filmen en chans. Det skulle ju vara en komedi. Var tyvärr inte lika rolig som jag hade hoppats, utan snarare en konstfilm. Den har konstnärligt värde, skulle jag säga. Nummer 14. Japanese Girls Never Die. Eller Haruko Azumi is Missing. Filmen jag förväntade mig mest av filmen som skulle visas på Leksands japanska filmfestival. Filmen levde inte upp till mina förväntningar. Hade något av ett underhållningsvärde, dock på grund av den okronologiska berättandet. Man skulle liksom pussla ihop när saker och ting hände när man kollar på filmen. Jag kan tänka mig att det hade varit väldigt mycket roligare ifall man hade någon att diskutera filmen med efteråt eller under filmen när man såg den. Det hade inte jag, såg den ensam. Nummer 13. Reptilicus. Dansk monsterfilm, det är ju rätt unikt. Inte helt dålig heller. Rolig dialog, vackra damer, rätt bra specialeffekter. Fram tills man ser monstret i sin helhet. Då gick det ner först. Nummer 12. Suicide Squad Hell to Pay. I jakt efter en bra Suicide Squad-film så köpte jag in Hell to Pay. Tyvärr visade det sig vara något av en besvikelse. Jag har ett rätt bra poäng i slutet, men inte så bra. Actionet är också lite halvbra. Harley Quinn är med rätt lite i den här filmen och är rätt lätt att glömma bort. Till skillnad från nummer 11. Birds of Prey. För mycket Harley Quinn. Man borde ge de andra karaktärerna lite plats också. Hade en eller bra actiondrag, men annars kändes slagen mer som dansar. Ingen känsla för fara riktigt, eller att någon var i fara. Huntress var en intressant karaktär, men kändes feltolkad. Man satte ihop teamet på ett snyggt sätt. Tyvärr så hände det för sent i filmen. Tyckte om tids- och perspektivhoppen i början av filmen, men efter första halvan så är det inte med alls. Ewan McGregor var en riktigt bra skurk. Nummer 10. Message of Hope. Kristen film med någon konstig tolkning om hur man lär barn saker i söndagsskolan. Skådespeleriet är halvdant och inspelningstekniken, klippningen och filmografin är väl standard som högst. Men historien lyckas ändå inspirera och beröra mig. Och det är väl det jag värderar högst. Nummer 9. The Incredible Burt Wonderstone. Jim Carrey är med i den här. Det här är en av hans bästa roller, om inte den bästa rollen. Steve Carell som har huvudrollen. Ja, han är roligare i andra filmer, men han är bra här också. Eller, ja, schysst. Filmen överlag, det är skapligt roligt, men inte hysteriskt roligt. Undantaget är väl guldkornet i filmen, då man har ett återkommande skämt som uttalas utan ljud, vilket som är betydligt roligare än det låter när jag berättar om det. Fick Steve Miller Bands Abracadabra fast i skallen på mig. Abracadabra. Nummer 8.
Rudyard Kiplings The Second Jungle Book, Mowgli and Baloo. En av de bättre djungelboksfilmer jag har sett. Mest på grund av att de använder riktiga djur. Det är fascinerande att se riktiga djur faktiskt. De ser fantastiska ut. Kanske borde kolla mer på, jag vet inte, Nature Planet eller något sånt. Faller lite ner i rank på grund av att den sätter typ samma regler för fysik som i en tecknad film. Men den hade intressanta karaktärer och intressanta intriger. Så om de hade haft riktig fysik så hade det ju liksom höjt filmen mycket. Nummer 7. Batman Hush. Den smartaste Batman-historien jag sett. Vilket som troligen gör det till den bästa Batman-historien jag sett. Där den faller på är att den är inte så mycket intressant visuellt. Det är liksom standardritning eller vad man ska säga. Animationen är inget att hoppa för. Så där borde de lagt mer krydd på. Det hade den här berättelsen förtjänat. Nummer 6. The Interview. Alltså jag vill ogärna tycka om snuskig humor. Men trots min vilja så finner jag det oftast hysteriskt roligt. Sen är det inte bara snuskig humor i den här filmen. Det finns annan form av humor också. Men i vilket fall så gör allt det här The Interview till den absolut roligaste filmen jag har sett 2020 hittills. Vi får se vad mars och andra månader framöver har att bjuda på. Nummer 5. Popping Q. Trodde inte mycket om den här filmen på grund av den visuella stilen eller animationen. Och mycket riktigt är inte det här den vackraste animerade filmen jag sett. Vad jag inte förutsåg var den episka känslan som skapas av ljudet och musiken i filmen. Och så lyckas den beröra mig med historien också. Plus att huvudkaraktären springer. Visserligen inte långa lopp som jag utan typ 100 meter spurt istället. Men ändå. Det springs i filmen. För övrigt så påminde filmen lite om ett JRPG eller som ett MMORPG. Där liksom de kommer till ett problem och så har olika karaktärer olika roller. Nummer 4. Talking in the Pictures. Bästa otecknade filmen jag såg på Leksands japanska filmfestival. Ger en liten bild av hur det var med den ostumma stumbilden i Japan. De hade tydligen folk som talar och berättar vad som hände i bilden. Det är en unik idé. Men filmen är som sagt inte så mycket om själva att återge den historiska händelseförloppet. Utan det handlar mest om huvudkaraktären och hans liv. Och i form av dramakomedi. Kanske lite i stil med The Rocketeer är det närmast kan man inte helt verklighetstrogen. Något så här med 40-tals slapstickigt eller vad man ska kunna kalla det. Så en film med smarta vändningar, skön känsla och underhållande humor. Nummer 3. Weathering with You. Här har vi animation av högsta klass, både i kvalitet och kvantitet. Regn har aldrig sett vackrare ut än i den här filmen. Och äntligen har Makoto Shinkai gjort en film som jag kan lätt leva mig in i. Det känns lite som att det var ett bra avstånd i tidigare hans filmer. Och som alltid i Shinkais filmer så är det en djupt berörande historia. Det är svårt att gå ifrån den här filmen utan att fälla tårar. Tyckte dock inte helt om filmens svaga koppling till östlig andlighet. Det är ju liksom den liten petitess. Och så var filmen lite småseg i början av mitten. Men i slutet av filmen så kan jag avslöja att det springs och det drar upp betyget.
Nummer 2. Sonic the Hedgehog. Den bästa tv-spelsfilmen jag sett. Den sprang om och varvade både Mortal Kombat och Wing Commander, som var mina 2 tidigare favoriter. Jim Carrey är en del av orsaken till att den här filmen är bra, men det är inte hans bästa roll. Tycker han känns lite väl mycket som en besserwisser. Och så finns det andra karaktärer i filmen som är roliga också. Men det bästa med filmen är ändå det starka temat om ensamhet och vänskap. Mycket berörande och mycket aktuellt ämne. Ja. Säga. Nummer 1. Troop Zero. En film som handlar om vänskap, omsorg, rymden och är rolig. Vad kan det innebära? Ja, en starkt berörande historia med karaktärer som visar mod trots motgångar. Som Rocky Balboa. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. Något som Troop Zero visar mer än en gång. Bästa filmen jag sett i år och ny bästa film för alla filmer som kom 2019. Och det var allt för mig för den här gången. Tack för att ni kollade. Lämna gärna en kommentar, tumme upp, tumme ner. Prenumerera om ni vill. Kommer lite smått och gott från mig ibland. Tja!